Densitet. Nu ska vi försöka förklara begreppet densitet. Vilket är tyngst? Ett kilo bly eller ett kilo bomull? Ja, den gamla gåtan kanske du gick på en gång när du var mindre. Men ett kilo är ju naturligtvis ett kilo. Varför gick man då på det? Jo, för man tänkte nog på volymen. Det vill säga, bly är ju ett tungt material i sig då, så att ett kilo bly är ju då en förhållandevis liten volym, i alla fall om man jämför med ett kilo bomull som då blir ett stort berg i förhållande till blyt. Och vad beror det här på då? Jo, det beror på att blyt har väger rätt tungt i själva atomen. Och sen är det ett sammanpackat material. Det vill säga det finns inte så mycket hålrum emellan. Är det då bomull är mindre sammanpackat material. Det betyder att blyt har högre massa per volymsenhet. Alltså om vi ska ta en kubikdecimeter. Och en kubikdecimeter, kommer vi ihåg från matten, är samma sak som en liter. Då har ni ett begrepp, en liter mjölk, vet ni hur mycket det är. Och om vi tar en liter bomull, alltså en kubikdecimeter bomull, så väger det mindre, alltså har mindre massa per volymsenhet. Ett sammanpackat material får då högre densitet och ett mer material som har mer hålrum mellan sig får lägre densitet. Vilken densitet ett ämne får eller har beror ju alltså då på vilket ämne det är, vilken temperatur ämnet har och vilket tryck ämnet är utsatt för. Det beror på hur tunga atomerna är i sig och hur tätt sammanpackade atomerna är. Ja, okej. Om man värmer upp ett material, vi går tillbaka till förra bilden, så var det ju då om ämnet, vilken temperatur det har och vilket tryck det är utsatt för. Om vi värmer upp ett material, det här är min gamla bild mellan fast flytande och gasform på materialen. När man värmer upp det så börjar atomerna i materialet röra sig mer, det får mer rörelseenergi. Och när det börjar röra sig mer så kommer också atomerna att dra sig längre ifrån varandra. Och är det så att det börjar koka och avdunsta, då blir det till och med gas. Det vill säga, ju varmare materialet är, desto lägre densitet, desto längre ifrån kommer atomerna från varandra och desto lägre densitet får man. Och gas då, det måste ju då ha väldigt låg densitet i förhållande till det flyta och det fasta tillståndet av samma ämne. Nu är det så här att till och med man kan alltså fånga in syrgas, säger vi, i ett stängt utrymme och pressa ihop det. Och pressar man det tillräckligt nära varandra, då får man ju alltså högre densitet på grund av att atomerna kommer närmare varandra. Och pressar man tillräckligt mycket så kan man faktiskt få flytande syre. För att det är, om det är i gasform eller flytande form beror på om atomerna, eller vilket avstånd atomerna är från varandra och vilken rörelseenergi det har. Ett undantag från det här då, att det får lägre densitet ju varmare det blir, är vatten som har lägst densitet vid 4 grader Celsius. Och det är väldigt tur det. Här har jag ju då gjort en konstgjord sjö och lagt is på den. Och det tyngsta vattnet, det vill säga vattnet med högst densitet, hamnar i botten. Skulle det inte vara så här
så skulle alltså sjöarna frysa från botten och det skulle vara förödande för växt- och djurliv i sjöarna. Då skulle det inte finnas växter och djur i sjöarna. Enheter för densitet, det är vanliga enheter ska jag säga, i kilogram per kubikdecimeter eller gram per kubikcentimeter. Vilket talar om för oss hur man räknar ut densiteten. Jo, massan delat med volymen. Det kan man ju se, kilogram delat med kubikdecimeter eller gram delat med kubikcentimeter. Och ska man nu räkna ut sin densitet, då ser man till att man har de här enheterna, att man har massan i gram och ja, har man massan i gram så ska man ha volymen i kubikcentimeter. Har man massan i kilo ska man ha volymen i kubikdecimeter. För det finns tabeller och för olika ämnen som talar om vilken densitet ämnena har. Vid en viss temperatur, under vissa förhållanden då naturligtvis. Så att man kan med hjälp av att väga ett ämne, bestämma volymen för samma ämne och räkna ut densiteten så kan man bestämma vilket ämne det är.